Joheter ja Patrick Witkiewicz dobar Podskaska są projektkle dare irip Fior i do Williamberta Ligan om projekte są i fuel Poskaska Ok projektet finanrade of SBF og trafficic werk ok berorde i princip wat ten Heme ok Serwith and inverkan av olika temperów temperatur rów temperatur po watańsensowność rezultat po ITSR-werdze. Ok, testujemy asfalt masa w watańsensowność w i A ponieważ watańsensowność to jeden z najbardziej destrukcyjnych atmosferycznych faktorów, które asfalt, delegowanie i drift. Ok, ten sposób in i porer w watańsensowność w watańsensowność och försvagar asfaltbeläggningskonstruktion. Och vattenkänslighetsmetod, det, det är en test man genomför, genomför på labbet för att visa hur, vatt, hur asfaltmassa är påverkad av vatten. Och just nu har vi två metoder, tillgängliga metoder för att testa vattenkänslighet. Och den första metoden är en svensk metod, det är Och Den andra metoden är den Europeiska metoden, SSEN 1269712. Och de två metoderna skiljer sig från varandra en hel del. Och man kan säga att den svenska metoden den har lite tuffare villkor att uppfylla. Vi brukar stoppa provkroppar i vacuum för 30 timmar istället för 30 minuter. Vi brukar konditionera provkroppar för sju dygn eller i vissa fall även i 15 dygn istället för tre dygn. Och vi testar tio kärnor istället för sex kärnor. Men vad oroar oss mest i den europeiska standarden, är att man får fritt välja Temperering, okruwning, temperatura 5 och 25 O, e, ogdela der til misforstånt og forvirring, vilken temper temperatur, temperaturę jest Wivelia gen, skulevivalia. O, e, i sféri i 10 grader, w no Portugal sjaldum i femtun grader, O, i i 25 grader. Och, e, Det är klart, om man tempererar provkroppar i olika temperaturer och kör i olika förhållanden, då får man olika resultat. Och vi har också ytterligare metod för tight testing vilken säger att pressdragstemperatur borde vara på 15 grader. Och vilken temperatur borde man välja för att temperera provkroppar? 6 grader, 21 grader eller 17 grader. Man kan precis välja vilken temperatur som helst. Och nu för tiden Trafikverket och alla andra beställare vill oss följa den svenska metoden eftersom den har visat sig fungera bra och proceduren är tydlig och klar. Man vet vad som ska, göra, ska göras steg efter steg och den temperaturen är bestämd för 10 grader. Men i slutändan vill vi också i Sverige införa den europeiska standard och köra som resten av Europa. Och det är så att just nu, den europeiska metoden, den är på fem års översyn. Och vi, Sverige, genom Trafikverket och alla andra länder också kan påverka innehållet, vad ska, eh, vad ska finnas i den här metoden i framtiden. Så Syftet och målet med den projektet är egentligen ett eh, försök att hitta lämpligt och optimal temperatur för temperering och provning of, eh, när vi kör här. Och Nu hoppar vi direkt till, eh, till eh, vårt försök. Eh, massan, Vi valde massan, lite sämre massan, Ag16 eh, med bitemenshalt på 4,8. Så ganska låg bitemenshalt och vi siktade på hållrumshalt mellan 6 och sju procent. Sen den material som vi använde i vår försök, det var med kalifornisk och den, där menar att kvaliteten på massan var ännu sämre. Och Sen vi valde fyra olika sorter för att testa. Och Den hårdaste bitumensorten var 35, 50 och mjukaste 160, 120. Vi tillverkade provkroppar på två olika sätt. Vi packade platta och borrade ur porsener och vi stampade provkroppar i Marshall stamp. Det var två olika tillverkningsmetoder. Och det, det är den etappen som vi fokuserade oss mest på. Det var temperering och fyra timmar klimatskop. Vi valde tre olika temperaturer för att testa. 10, 15 och 25. Och Sedan samlade vi resultat och jämförde jämförde eh, de med varandra. Sen eh, vill jag prata lite snabbt, eh, visa med bilder vad gjorde vi gjorde för någonting. Och jag vet att ni känner den här metoden och vet hur man gör känslighet. Men eh, det bara snabbt en genom, snabb genomgång vad, hur det såg ut hos oss. Som jag sa, profilverkning på olika sätt. Först eh, packade vi platta och borrade ur och känner. och eh, sen stampade vi eh, marshalskloppist i, i marshalstam. Eh, I båda falls sittade vi på 6-7 procent så ganska hög procent av hållsall. Eh, när vi packade platta då eh, stoppade i vi, eh, stenmaterial och blir man blandare och blandade eh, för ungefär en minut på högsta varv och sen packade vi. Och se, sen eh, stoppade vi exakt mängd av. av asfaltmassa i formen och eh, körde eh, 24 passeringar. Och sen borrade vi ut rutschkoptar därifrån. Eh, Marsalstampning, vi stampade 25 slag på varje sida för att få rätt hållningshalt på 6-7 procent. Eh, och sen var skillnaden att eh, eh, borrsienner, vi sågade på bottenyta, fast Äh, Marsalprovkroppar lämnade vi och sågade. Sen äh, som vanligt, vattenmätning, 30 minuter i vacuum Och 30 minuter villa i vatten. Äh, sen mät mätte vi provkroppar för att se hur, hur mycket svälter de omkrets och tjocklek. Sen konditionering, trädding dygn i 40 grader. Äh, och sen äh, mätte met, vi dem igen, efter konditionering, för att se hur, my, hur mycket svårt det var efter, efter konditionering. Men vi vägde dem också. Det står in, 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 instans i äh, europeisk standard en, att man borde väga dem efter en timme. Men vi väntade en timme och vägde dem för att se hur mycket vatten äh, det fanns i, i provkroppar. Sen äh, den etappen som vi fokuserade oss mest på det var fyra timmar i olika temperaturer. Och den våta gruppen stoppade vi i vattenbad i 10 grader till exempel. Och den torra gruppen, de, de var, det var i luften i 10 grader, till exempel i 10 grader. Det, det skiljde sig, 10, 15, 25. Och sen eh, tryckte vi de proppar i samma temperatur, i press. Och, eh, Slutligen kom vi fram till eh, resultaten. Och först ska jag beskriva lite grann vad som be, befinner sig på, på bilden. Eh, på den här bilden har vi resultat bara för marshall Och, och eh, <hör> På vänster sida har vi ITSR-värde i procent. Och där, här har vi procentuellt. Vi har fyra olika vitaminsorter och tre olika temperaturer här. Temperering och eh, Eh, provningstemperatur. Och på höger sida ser ni eh, hållfasthet för för åriga gruppen eh, i kilopascal här på lådret, axeln och eh, också för fyra olika bitumensorter och tre olika temperaturer. Och eh, man kan egentligen prata ganska mycket om det. Men eh, jag vill eh, dra tre viktigaste resultaten som jag tycker är viktigaste för framtiden att uh, ju mjukare vitaminsort vi testade, desto uh, lägre server där vi fick. Och det stämde ungefär, alltså det stämde ganska bra. Att, uh, om vi tar till exempel 10 grader, så ser vi att om vi testar uh, den hårdaste bitumen sort i 10 grader och den mjukaste bitumen sort i 10 grader, då sjunker rejält och det sjunker gradvis eh, med den här trendlinjen. Man kan säga. Så ju mjukare sort eh, vi har i massan, desto, desto mindre ser värde Och sen den andra slutsatsen kan vara att ju mjukare sort desto större inverkan av eh, eh, tempereringstemperatur. Vi kan titta på den här, alltså och den hårdaste sort. det spelar egentligen ingen roll eh, i vilken temperatur vi testar dom proppkroppar. Fast om vi tittar på den mjukaste, då ser vi att den här glappen mellan 10 och 15 och 15 och 25, den, eh, den är ganska stor. Så egentligen, den glappen är större. Alltså, ju mjukare bitumen sort, desto större glapp vi har mellan olika temperaturer och den inverkan av temper tempereringstemperaturer är större. Och eh, tredje sak, den, om vi tittar närmare på eh, serier som vi testade i 25 grader, då ser vi att trots att vi har använt eh, ganska dåligt massa som eh, borde bete sig dåligt i vattenkänslighet, då har vi nästan alla luftkroppar godkända förutom den här mjukaste bitumensort. Bitumen Så egentligen, 25 grader det är inte den bästa temperaturen man får välja för att temperera proppar tycker Ja Syftet med vattenkänsliga test är inte att ha godkända äh, sorter som är egentligen dåliga. Och nu hoppar vi direkt till samma resultat, fast för och Här ser vi eh, helt olika resultat. Vi har inte samma trendlinje, att ju mjukare vitaminsort desto mindre, eh, mindre ITSR-värde vi har. Vi, vi har eh, på alla bitumensorter har vi ungefär samma ITSR-värde som ligger på 50 om vi, om vi tar Om vi ritar en eh, horisontell linje snittvärde på de här, då har vi på 50 procent. Den andra sak är att skillnad mellan 10 och 15 grader, den var inte så stor. Så egentligen, det spelar inte så stor roll om vi testar provkroppar i 10 eller 15 grader bårkännande. Fast om vi tittar på 25, 25 grader igen, då ser vi att den beter sig också konstigt på stället eh, Istället för att gå upp till den här nivån till exempel, den sjunker ner. Och vi, vi var lite tveksamma om de, resulta de resultaten var verkligen rätta. Så vi gjorde om eh, plattorna och vi testade igen och vi fick nästan samma resultat som ni ser i, i, eh, ja, i parentes, i, i röd så egentligen 25 grader, den beter sig jättekonstigt och vi tycker att vi borde strunta i, i den här temperaturen. Eh, sen ville jag jämföra eh, borgenor och marsalprovkroppar i viss temperatur. Och här har vi, för 15 grader, eh, jämförelse mellan borgenor och marsalprovkroppar. Och vi ser, det är samma resultat som vi hade på förra bilder fast jämförelse mellan borschener och marsalprovkroppar. Och, och vi ser samma beteende. att Borschener, de ligger på samma nivå, runt 50 procent i och beroende på vilken sort vi använder i vår massa. Fast eh, marsalprovkroppar, då ser man tydligt att ju mjukare vitaminsort använder vi, desto mindre IT-cellvärde vi får. Och det var testat i 15 grader. Och om vi tittar på 10 grader, så har vi samma beteende, fast lite lägre, eh, lägre resultat på, på stapplarna. Och den sista saken som vi ville testa, vi eh, hade resultat för, eh, för massan utan vidhäftningsmedel. Och vi funderade hur den samma massan skulle förbättra sin ytterselevärde om vi tillsätter eh, vithäftningsmedel till den. Och här har vi en jämförelse att Om vi tillsätter till samma massa en av de olika eh, vithäftningsmedel, då får vi förbättring runt 30-40 procent i våran ytterselevärde. Därför är det mer eller mindre tvunget eh, att använda ytterselevärde i Sverige för att förbättra eh, vit heppnik eh, och inte ser Nu vill jag sammanfatta lite. Vi såg att det, det finns en stor skillnad mellan Marshall och Börskenor. Mellan resultaten mellan Marshall och Börschenor. Det är större skillnad på den hårda bitumen-sorter och lite mindre skillnad på de mjukare bitumen-sorter. Och just nu eh, i metoden finns en förslag som säger att eh, vi borde, borde beroende på vilken bitumensort vi använder, de mjukare bitumensorterna, borde vi testa i 10 grader och de hårdare bitumensorter borde vi testa i 15 grader. och Vi tycker det är lite krångligt och vi tycker det borde finnas en temperatur för eh, alla vitaminsorter som vi, som, vi, eh, som vi testar. de vanligaste vitaminsorter, Och vi såg där det, det finns inte så stor skillnad mellan 10 och 15 grader i resultaten. Så vi, vi tycker att kanske det skulle vara bra att ha, testa alla, alla de vanligaste vitaminsorter, eh, Alltså massan, med vitaminsorter mindre och lika 160 220 i 15 grader. Uh, och där, är därför, därför att vi har också type metod som säger att vi borde testa i 15 grader när vi vill typ, testa luftkroppar. Så egentligen, uh, jag, jag kan säga att båda 10 och 15 grader, är bra temperatur för att testa uh, vattentjänstlighet. Fast bara om vi <kör> tar hänsyn till Uh, type testing, då kanske skulle vara enklare om ha, att ha 15 grader om det, om det gör ingen skillnad i resultat. Och sen vi räknade också noggrannhet och enligt uh, äh, den här metoden för draghållfasthet, uh, alla resultaten uh, inkluder, alltså alla befinner sig inom 15 uh, procent från medelvärdet och sen i framtiden vill vi undersöka marshall plus kroppar med koppade endytor. Eftersom vi tycker att kanske det var, orsaken, den, det var orsaken till de olika resultat som vi fick med, mellan marshall plus kroppar och eh, borrade provskroppar. Att eftersom att vi kanske såg att bottenytan påverkade resultaten. Så vi vill nu koppa endytor på marshall plus kroppar och vi får också upphäftningsmedel för att se hur de, kan resultat får vi då. Det oh, var allt för mig. Tack!